Hejsan, Kabaja. Det kan vara lite folk i bakgrunden, men det får ni ta. Om vi börjar med att titta på S&P 500 i 60 minuters upplösning, så kan vi konstatera att vi håller på att få en huvud, eller inte håller på att få. Vi har en inverterad huvudskuldraformation. Och där har vi en nacklinje som möter upp precis för det här motståndet som vi har vid 1336. Och om det motståndet tas ut, om nacklinjen tas ut, så innebär det att vi har en matematisk potential på ungefär 68, 69, 70 typ där då. Vi ska upp någonstans mot 1400. Och tittar vi i dagsgrafen då, så hamnar vi någonstans uppe vid de här nivåerna då. Om det nu blir så, det står ju skrivet i stjärnorna i och för sig då, men det är ganska spännande i alla fall. Och framförallt när vi har den här typen av varannandagsrörelser som slår ut många aktörer som ska vara smartare än marknaden. Och allt för varje dag som går när vi har sådana här varannandagsrörelser, så är det fler och fler som slås ut. Och det blir lättare och större chans för att utbrottet blir kraftfullt. Men som sagt, som det alltid är med alla såna här utbrott, så måste vi vänta på att utbrottet verkligen kommer. Vi kan inte börja navigera för utbrott innan det har brutit upp igenom den här nivån. Men när det gör det, så kan vi placera en ganska tajt stopp precis under den här nivån och sen hänga med uppåt. Sen har vi ju en, som vi fick här för någon månad sedan, så har vi ju den här HS-formationen som är här uppe där vi hade den här nacklinjen som indikerade ett nedställ ner mot 1300. Och det måste vi hålla koll på om vi kommer upp hit, för här kan det då vända ner igen. Samtidigt så på min långa karta så pekar allting fortfarande klart neråt. Så att vi ska vara beredda på att det här är en retracement i en fallande trend. Så att det kommer bli ett nedställ, är rätt övertygad om. Men innan det så ska vi nog gå upp en bit först. Om vi då tar en titt på OMX, så kan vi konstatera att här har vi ett väldigt intressant läge. Vi har en både medellång och kort fallande trend. De senaste dagarna så har OMXS30 hållit på att utmana 20 dagars medelvärde. Och MA200 har hållit emot vidare uppgångar då. På ovansidan har vi den viktigaste nivån här uppe vid 1007 eller ungefär 1010. Hoppas att det här. Jag förväntar mig att vi ska få en uppstuds till den här nivån, och här ska det bära av neråt igen. Sen har vi ett antal viktiga motståndsnivåer här uppe då, de här FIB-nivåerna 38, 50 och 62%. Och som sagt, jag tror att vi ska upp någonstans kring den här nivån. Igår fick vi ju en hammerformation för uppgång, och den är ju väldigt positiv. Så nu när vi får en sån här formation, om det nu visar sig att skapar det sentiment som jag förväntar mig, ett positivt sentiment, så ska vi leta efter aktier som har ett liknande utseende då, som gärna vänder upp för någon form av stödområde med en spänd gummisnodd svans på nedsidan. Det är det som är intressant. Och där har jag haft väldigt god hjälp idag av en mycket trogen lyssnare som har kommit med flera goda tips. Så jag hann inte skanna av aktierna själv, utan tittade på de tipsen som han kom med. Och jag behöver inte göra så mycket mer. Det var väldigt enkelt faktiskt. Så vi kan börja med den första som... nej, det är inte alls. Vi gör som vanligt, för annars glömmer jag bort hälften som jag ska säga. Så, det är lite surat här bakom. Men det får ni ta. Jo, om en timme ungefär, så lite styvt en timme, så ska ECBs ordförande Mario Draghi prata, och det är viktigt det han säger, och framförallt det han inte säger mellan raderna är viktigt. Igår så kom ju flera centralbanker överens om att tillföra säkra likviditeten och tillgången på pengar. Och det fick ju de amerikanska börserna att lyfta ordentligt på slutet. Trots att det var ganska halvdana makrosiffror, så vägde det över. Och det har även spilt över på Asien i morse då. De här siffrorna, Michigan-index och sånt, det är inte speciellt
det är inte speciellt viktiga siffror. De kan vi nästan bortse ifrån. Men om vi tittar på vad som hände igår, så kan vi konstatera att, aha, det har backat av lite där. Jo, vi kan konstatera att inledningsvis så var det ju positivt. De amerikanska börserna, eller inte positivt, det var negativt, men VIX steg. De amerikanska börserna föll svagt och VIX steg. Jag blev lite distraherad, jag har så mycket sår i bakgrunden. Svårt att tänka, kille. Men i alla fall, i samband med de här beskeden om positivt likviditetstillskott till många centrala gemensamma uttalanden då, om de här likviditetstillskotten, så steg ju börsen kraftigt på slutet i USA då innan stängning. Och VIX föll nästan hela vägen ner till 50 dagars medelvärde på en enda dag. Ni ser att det har varit extremt stora rörelser den sista tiden här, och det är däremot inget gott tecken när VIX börjar fladdra så här och har så här stora rörelser. Det är ett tecken på osäkerhet, och osäkerhet är aldrig bra. Det är ingenting som marknaden gillar. Och jämför de här rörelserna som vi har här med de som vi har haft här tidigare i år, så ser vi att de är betydligt kraftfullare. Den amerikanska terminen, jag kan konstatera då, som jag sa innan, vi kan backa ut lite grann, så kan vi konstatera att efter Stockholmsbörsens stängning igår, som låg vid den här nivån någonstans, så bar det av neråt i USA innan det sen vände upp igen då. Och det här beskedet om likviditetstillskottet kom här, och det kunde man inte riktigt tolka. Det tog ungefär en timme innan marknaden bestämde sig för att jo, det är nog upp vi ska. Och sen har den här uppgången fortsatt. Det är svaga uppgångar i Asien. Inga, det är inte några jätteuppgångar. Sen samtidigt så ser det ut som det har, uppgångstakten har försvagats. Så att det är fortfarande skakigt. Jag ska bara se så jag får upp de diagrammen jag ska ha upp här. Så. Nej. Aha, just det. Nej, nu vet jag varför. Jag har på en annan skärm. Här borta finns den. Där. Då ska vi se här. Vi kan konstatera att jag tar bort den. Så. Så kan vi konstatera att råvaror stiger, finans stiger och telekom kontra defensiva telekom stiger. De flesta börserna, däremot så ser vi, det var, när jag tittade på den här tidigt i morse, så har jag för mig att den var 0,5-0,6 upp, det bredare asiatiska indexet. Nikkei har inga siffror på det, säkert stängt idag då, jag har inte kollat ännu. Sydkorea däremot, och även Shanghai, kinesiska Shanghai-börsen var på plus från stundsen, men den har, även den har vänt ner sig. Kospi har varit ner hela morgonen, 0,7 ner nu mot 0,5 i Shanghai. All Ordinaries i Australien var upp 0,5-0,6 och faller tillbaka ner till 0,3. Och tittar vi på dollarn, så ser vi också att dollarn, efter att ha varit nere under 7 kronor, återigen har vänt upp och noteras nu precis strax ovanför 7 kronor då. Och de asiatiska börserna, uppgången eller har ju planat ut någon lite grann, som vi ser där då. Men om vi då tittar på det här tipset som jag fick från en duktig lyssnare i morse. Nu ska vi se, Trelleborg var det vi tittade på. Och jag blev så himla glad. Jag tycker faktiskt det är jätteroligt. Jag tycker det är jättekul när ni tar till er. Sen måste man inte alltid hålla med. Jag har ett sätt att titta på diagrammen, och det finns ju många andra jätteduktiga tekniska analytiker som har andra idéer och tittar på annat sätt i diagrammen, och de är inte mindre duktiga för det. Tvärtom, vi ser, har lite olika bagage, lite olika erfarenheter och tittar lite olika i diagrammet, och det är inget som säger att mitt är bättre eller sämre än någonting annat, utan det här funkar för mig och det funkar kanske för några utav er. Och sen är det kanske några utav er som tycker att jag är fullständigt tappad bakom en vagn, och det har ni ju all rätt att tycka. Vi tycker olika. Oj, jäklar, nu kommer. Vänta lite, jag ska bara pausa, för det hör jag fan inte vad jag säger. Jävlar, hallå. Vänta lite. Ja. Som sagt, så att det är ingenting som säger att det ena eller andra är rätt. Jo, om vi då tittar på Trelleborg, så fick jag bara ett tips från den här mycket ambitiösa lyssnaren då, som sa, titta på Trelleborg.
Och det här är ett klockrent exempel på precis hur jag själv tittar på och väljer ut aktier på morgonen. Nu har vi indikationer på att vi förmodligen får en uppgång, uppstuds idag. Men det har vi haft många andra dagar den senaste tiden, men det negativa sentimentet har tagit över. Nu är det för sig många faktorer som pekar på att det faktiskt ska bli en uppstuds idag då. Vi har en hårdspänd gummisnodd och vi fick en bullish hammer-formation igår kväll då, och det är också positivt. Och tittar vi på Trelleborg så är Trelleborg positivt. För det första så är den fortfarande, även om den mattats av i samband med att verkstad har fått stryk, så har den mattats av. Men den befinner sig fortfarande och är starkare än OMX. Positivt. Det gillar vi sådana aktier. Den har fallit brant ner och noteras nu kring 200 dagars medelvärde, där vi har ett stödområde mellan 60 och 62 kronor som är intressant. Vi har en spänd gummisnodd på nedansidan, och tittar vi på de sista 7 gångerna som vi har haft en lika hård spänning hos gummisnodden, så har vi fått positiva uppstudsar på de här nivåerna då. Vid 6 av de senaste 7 tillfällena då. Så vi har ganska bra sannolikhet för att vi ska få en uppstuds här då. Och tittar vi, så det som ytterligare förstärker den här tesen, det är att om vi tittar på stokastik, så kan vi konstatera att den här botten som vi hade här den 18 maj kontra den som vi nu, lägsta notering som vi hade igår, så kan vi konstatera att vi har en positiv divergens här. Det innebär att hastigheten ner till den här botten var kraftigare och snabbare. Ett annat tips som jag fick, det var Balder. Det är faktiskt ingen aktie som jag normalt tittar på. Det ser också spännande ut. Vi ser här att vi också har en hårt spänd gummisnodd. Däremot så har inte den här aktien svarat alls lika bra på den spända gummisnodden den senaste tiden. Vilket vi ska bereda på. Men vi har en intressant formation här med en bullish hammer på nedsidan vid MA200 som stiger. Det är också positivt, det gillar vi. Tittar på Electrolux, så kan vi konstatera att det här är alla tips från den här ambitiösa lyssnaren som jag nämnde då. Så har vi precis samma läge i Electrolux, och vi kan konstatera att vi har en tendens till en positiv svans här, men vi har en hårt spänd gummisnodd, och vi ser att även här så har aktien svarat väl när vi har haft en lika spänd gummisnodd då. Jag tittade också på Assa, har jag för mig att jag gjorde. Jo, det gjorde jag. Det ser också, det närmar sig också MA200, hårt spänd gummisnodd. Vi har en positiv divergens här i stokastik, och som sagt, här har vi ett viktigt stödområde då. Så det är intressant, under förutsättning att det inte vänder ner i Asien nu och att det blir något annat tok som ställer till idag, så ser det positivt ut för att vi ska få en vändning och en uppstuds under dagen. Nu stänger jag ner så ni slipper höra det här kacklet i bakgrunden. Jag ber om ursäkt, det är som sagt mycket folk här i huset idag, så är det. Ha det bra, tack, hej!